Hej på er och god morgon. Klockan är 07:49. Jag har vaknat, satt på min träningskläder. Jag ska hämta, där kom en katt. Jag ska hämta en t-shirt också. Ni ska få hänga med idag. Jag hoppas att ni ser fram emot det. Så kul. Jag är verkligen nyvaken, så... Carl, han drog precis för att han ska spela golf. Alltså det fattar inte jag. Alltså att spela golf i typ så här 4-5 plus timmar. Alltså vem gör det? Jag var i stallet igår. Och alltså jag var ju verkligen igång hela dagen igår. Alltså sen när jag kom hem på kvällen, jag kom hem typ runt 9. Och då åt vi en snabb middag. Jag gick sen och duschade. Och sen så när jag hade duschat så gick jag och la mig på sängen. För jag skulle väl även greja på mobilen eller någonting, jag vet inte. Tokdäckar med min mobil i handen. Lilla Lisa var trött. Tjena. Men, jag hade jättetrevligt igår. Jag var med en kompis, vi åt lunch tillsammans. Jag var hennes personal shopper och hjälpte henne med lite smink som hon skulle köpa. Och sen så drog vi till stallet och red ut, helt enkelt. Med en annan tjej också. Idag så ser jag fram emot att verkligen bara ha en lugn dag. För att jag, alltså har jag haft en sådär jätteaktiv dag som igår, då vill jag liksom köra en jättelugn dag dagen efter typ. För jag blir trött. För jag är ju en introvert. Och alltså jag tycker att det är skitkul att umgås med folk. Som igår, alltså jag hade så roligt hela dagen. Men sen så såhär, eftersom att jag är introvert så behöver jag sen liksom ladda upp igen typ. Så det är därför jag idag behöver liksom en lugn dag. Så där. Klockan är nu 9:30. Rumpfläkten är igång. Alltså det är det bästa någonsin i den här bilen alltså. Och nu ska jag be mig hemåt. Sist jag gymmade i förrgår så gjorde jag alltså att jag fokuserade mer på ben. Idag fokuserade jag mer på armar. Jag tycker det är skitkul att träna armar faktiskt. Och ben. Jag gjorde armar i alla fall idag. Men jag började alltid med att värma upp på bandet, springbandet. Men ja, jag är nöjd. Jag är trött. Jag är svettig. Nu ska vi se. Och jag ska åka hem. Oj, jag ska åka hem helt enkelt och ta mig en dusch. Och jag ska lägga en ansiktsmask. Jag köpte igår 2 stycken nya ansiktsmasker som jag inte har provat ifrån The Body Shop. Jag älskar The Body Shops masker. Så jag tänker jag ska ta någon av dem och prova idag. Så det är asnice. Jag älskar att lägga ansiktsmask efter jag har varit på gymmet. Och jag funderar typ på om jag ska kanske typ... Ja, men typ tvätta sminkborstar idag. Alltså det är så härligt när man har nytvättade sminkborstar. Så det kanske jag tar och gör idag. Verkligen så här bara en mysdag. Däremot jag hade behövt gå in på Willys en sväng och köpa mjölk. Ja, det ska jag göra också. När jag kommer hem. Was I looking for a lover? Nobody understood where I've been. I
Guess I thought I needed more time to protect my love from potential. Det var då inte lätt att hitta en parkering idag, men till slut så jag fick ställa mig en bit bort. Ja, men jag var ju på Willys. Mjölk, jordgubbar, tre stycken såna här proteinshakes. Alltså de är så fruktansvärt goda. Alltså jag är besatt. Vanilj, strawberry och white chocolate raspberry. Vi har äpplen, bananer. Jag köpte hårband till gymmet. Och en halv melon. Nice! De olika maskerna jag köpte dem i alltså mini size, så att jag kan få testa ut dem, och gillar jag dem så kan jag köpa dem i full size. Och den första är British Rose, som är fresh plumping mask. Och sen så den andra är Chinese Ginseng and Rice clarifying polishing mask. Så jag tänker att jag ska ta den här clarifying idag. Dags att applicera då. Alltså, hur härligt är inte det här med helt rena borstar? Och jag ser så mycket fram emot att när de har torkat så kan jag liksom organisera tillbaka dem i deras ställbehållare. Vad säger man? För att det blir lätt så att man lägger fel borste i fel behållare och så blir det ihoprörigt liksom. Men alltså, hur härligt? Sometimes I love to have. Gjorde vi hamburgare med pommes och det är så gott var det. Och sen så, jag tror vi alla fick lite matkoma, så vi har suttit i soffan och kollat YouTube. Men jag har fönat till mitt hår nu i alla fall. Jag har bytt om från mina pyjamas. Och nu ska jag och Carl iväg. Klockan är 16:25, halv fem alltså. Han ska klippa sig nämligen och jag hakar på, för att där i närheten så finns det en butik som jag blev tipsad om, som tydligen ska ha stenar och kristaller. Och jag samlar ju på det, så att jag måste ju åka dit, för det finns ju inga butiker liksom här som har sånt. Och jag ska ju visa, här har jag lite av mina kristaller och stenar i de här, och sen så här har jag några av mina nyaste. En liten ängel, månar, den här, en stjärna och sen så dessa tre. Detta är på träningstights, lila från H&M, och sen så den här tröjan som är från, ja, vart är den ifrån? Ah, den är från Boho, så säger man. Sometimes I wanna give all of me. Sometimes I wanna scream, oh my god, you got me in so much trouble now. Now sometimes I just wanna tell you to stop, so you don't go and break my heart. I'm so confused, babe, I just don't know. Tack så mycket. Det blev McDonald's istället. För att, alltså när jag blev så ledsen. Det var stängt. För att
När jag kollade på nätet så stod det att det stängde 18. Kommer vi dit? Nej, då stänger det 17. Nu är det här 17.08 också. Ja, alltså den besvikelsen. Jag som var så taggad. Så nu ska jag tröstdricka den här. Det är, jag har faktiskt velat prova den här. Detta är deras nya Frozen Tropical Lemonade. De hade sån här för några år sedan. Som var, var det typ en sån här mango, en typ hallon eller så, jordgubb, jag vet inte. Det är väl samma eller? Nej, en ny. De har tagit bort de andra. Det är därför jag inte tar dem längre. För de finns ju inte. Mm. Smaka. Persika kanske det var. Då så får man vara försiktig så man inte får brain freeze. Alltså brain freeze, det är typ det värsta jag vet. Alltså jag får på riktigt panik typ av det. Mm. Ja, det här får mig att känna lite bättre. Ja, vad bra då. Och sen kommer du vara snygg i håret. Det ser jag fram emot. Alltså det finns inget bättre än nyklippta killar. Det är dags för before and after. Av med kepsen. Men jag har ju mitt hår i... Det är det du ska fixa. Det är kaos, jag har ju ingenting i mitt hår. Kolla åt sidan också. Så Hansson. Den här känslan var länge sedan man kände på sig själv. Vad gjorde du, Alfons? Vad gjorde du? Är du ute och går? De är ju såna. Och kan de inte göra det? Nej, men då kan man fan inte sova någonstans. Så jag försöker ju liksom bara hålla honom och somna. Så jag kan stänga. Jag har precis applicerat en ögonkräm från Beauty Act. Det var länge sedan jag använde den nu. Och sen har jag applicerat den här då. Det är en Watermelon Glow Sleeping Mask. Som man alltså har över natten. Men tycker ni om mina vloggar, ta och tryck en tummen upp och kommentera något snällt. Och glöm inte att klicka på prenumerationsknappen om ni inte har gjort det. Och även klockan så att ni får en notis när jag lägger upp en ny video. Men ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!